Såg du det här eller? Hur mycket vapen det var det här eller? Nej, bilen! Nej, bilen! Nej, kom tillbaka! Nej, bilen! Åh, nej! Aj, vilket misstag! Okej, på med dig, Beklad! Men alltså, du ska ju se gubben i det här spelet, alltså. Han är fugly från fugly vill, alltså. Det är liksom... Nej, men då kör vi! Vad fan, de här jävla... De puffar mig rakt i ansiktet här, skiten. Åh, oh, helvete, jag håller på att köra in i trädjävel. Åh, oh, det här är de ju, allihopa. Tjejerna, killar. Tjejerna, tjejerna. Nej, men vet du vad? Jag tar min tur runt här, kika lite. Här, jag blir ju runt som en jävla boss här. Åh, jag körde rätt in i träd, alltså. Tjejerna, mitt ben. Nej, men... Hey, jag har en glassbil här framme. Jag tar den. Gå och jollo. Alltså jag har ju sånt på mig säkert 20 000 zombies. Här har vi mycket bensin. Eller 16% om man... 20 000 zombies har jag. 20 000. Alltså, har inte den här bilen av bensin? Jag är ju död nu. Jag är så död. Kan jag inte backa eller? Backa då! Shit vad han var ful. Tjena, tjena. Backningen på de här bilarna är ju det kan vara det segaste som finns. Amot, amot. Men jag kör vidare här. Helt enkelt. Försök gå på vägarna lite. Nej, här är jag nog ja, vid något militärläge här nu. Ska du se. Men det finns jättemånga. Det finns jättemånga. Ja, jag glider in och ser om det finns lite bensin eller något. Ja, jag tror inte det funkar så. Hur mycket bensin har den här? Noll. Det är klart den har noll. Och gode gud. Kom igen. Kom igen. Nej, en taxi. Jag tar den. Jo. Alltså den här grisen bara springer för mig hela tiden. Vad är grejen? Den har inte heller någon bensin. Åh, gode gud. What's up with bilar och bensin i den här världen? Wow, jag kommer dö, jag kommer dö, jag kommer dö. Oh, bro. Ej, vänta här nu, här är en bensinstation. Nej, det var en postlåda. Nej, inte ens det. Är du där? Hej! Hej, är det du? Hej, hey, tjena! Tjena. Du, jävlar, du vet vad? Jag tar bilen här. Jag tar bilen. Du, den hade inte någon bensin, YOLO. Vänta. Vänta, vi gör detta, vi jobbar nu. Åh oh, jävlar i helvete, kör då för fan. Jag kör runt, jag kör runt. Jag köttar. Åh, oh, där har vi. Ja, jag kommer mot det. Kolla här nu. Donuts, motherfucker. För dock ingen XP, för dock ingen XP för såna kids. Jaha, men vadå XP? Ja, det finns XP. Okej, okay, jag backar nu. Du, det kommer ju ännu fler zombies där borta, eller är det samma zombies? Nej, vad fan är det någonstans? Helvete vad många zombies. Vad fan är det som händer? Nej, det här är ju, vad fan. Hjälp mig då! Ja, men jag kommer väl? Jag har ju bara 9%. Ah, okej, jag kommer nu. Ja, jag är tomt. Yeah, baby. That's how we work. Oh, yes. I'm coming again. Kom igen. Nu förstör han bilen här. Vadå? Förstör han bilen? Låt han inte förstöra bilen. Jag kommer med baseballträet här nu. Men jag ska backa över han, vänta. YOLO. Nej, jag gör inte det. Han kommer göra det. Jag kör över han. Jag backar gärna. Ja, får du backa så... alltså, du må, alltså den här scenen är helt hilarious just nu. Wow! Jag backar gärna. Nu, eat piss, motherfucker! Oh yeah, baby. That's what you get, bitch. Men nu, glöm inte att subscriba samt likea om du vill se mer. Med vänliga hälsningar, Lovet Weiss, Bergers.